härligt. Dansande i musikalentré i showanda. Ja, bättre än så blir det icke. Nej, men hur kommer det sig att ni är så jäkla glada? Ja. För att vi är glada skitar. Glädjas åt. Varför ska vi vara besvikna för? Nu är det fest. Det finns ingenting negativt i musik. Det är bra, vi älskar Jessica, vi älskar låten, vi älskar Alcazar, vi älskar låten. Nej, fan, det är... Vänta, du leaving us. Där, tack. You're leaving us, don't leave us! Vi går till mig.